Hej och välkommen till Historia 1&1 med mig P.O. Särnhammar för dig på Himmelsta Lunds utbildningscentrum. Det här första bilden, bildspelet i Historia 1&1 och 50 poäng och den heter PP00, vilken historia? Vad är det för något vi ska läsa nu då? Så det presentationen går ut på. Jag ska försöka vara kort och snabb för ovanlighetens skull. Så här ser det ut, en bild på en pojke eller en tjej kanske som tittar ut över ett dimmigt fält. Och lite dimma kan man känna när man börjar en ny kurs. Så därför är den här inledningen ganska bra då vi ska titta på hur det funkar och här har jag en referens till fronter kan ni tänka. Men det är vit slörning som gäller nu och titta där på allt jag lägger upp och det kommer ligga på planeringar. Jag ska rätta till den här PowerPointen alldeles strax. Och vi kommer ha två prov. Första provet tror jag kommer handla om förhistorien till vikingatiden. Vi ska bryta någonstans på mitten där ungefär. Och andra provet blir medeltid 1900-tal. Och det handlar om epoke. Och ni ska kunna fördjupa också på en epok, tänker jag, så att du gruppar ihop med någon eller jobbar själv och gör en liten presentation av åtminstone en grej inom en epok. Det kan bli två. Se vad tiden räcker till. Och så ska man göra en historieanvändning, en liten inlämningsuppgift också. Och en lite rolig bild här kanske. Så säger farbror i länsfotöljen: "Those who don't study history are doomed to repeat it. Yet those who do study history are doomed to stand by helplessly while everyone else repeats it." Ja, så det är bra att lära sig lite om historia även om det, ja, kan man fundera på hur stor poängen är. Men det, jag tror det är en poäng och framförallt så tänker jag att vi ska landa i att det är en poäng att förstå varifrån man kommer och lite då vart man är, kanske är på väg eventuellt. Det finns olika sorters historia att studera och rättshistoria, pluggar jurister kanske, handelshistoria, mer ekonomistuderande, agrarhistoria för de som hamnar på SLU till exempel då, Statens lantbruksuniversitet. Och idrottshistoria och de som pluggar gympa då. Politisk historia är ju bra för alla som pluggar med statsvetenskaplig inriktning till exempel på universitetet. Men också lite där vi landar då. Vi kommer hamna lite på politisk historia, lite social historia kanske också. Huvudsakligen kommer det handla om en övergripande historia som tar upp lite allt möjligt då. Tidigare kan du ha läst lite kulturhistoria, litteraturhistoria i svenska. Jag hoppas du till exempel lärt dig om epoken romantiken. Romantiken utspelas som jag förstår det på 1800-talet. Då kallas ju inte det romantiken för historiker utan den kallas ju för, ja, epoken heter 1800-talet, mycket enkelt. Den lättaste epoken att lära sig förutom 1900-talet som då heter 1900-talet. De andra epokerna har andra namn och årtal man ska lägga på minnet så småningom. Nu har jag kört 4 minuter. Jag hoppas kunna stanna på 20. Max 20. Och här har vi hela universums. Ja. Här har vi hela universums historia. Jag gick lite i förväg här. Och ni ser att till vänster har vi Big Bang och så händer massor med astronomiska grejer, inflation. Ja, det blåses upp, ja, inflate. Och hela versen blåses upp från en liten punkt då, va? Föreställer man sig. Och så går några minuter, så går 300 000 år, ett par hundra miljoner år med galaxerna som formas. Några miljarder, så few billion, miljarder betyder det. Expansion of the universe begins to accelerate. Och när det har gått 9 miljarder från Big Bang så ser ni planeterna bildas.
10 miljarder fram. Livet börjar på jorden. Och så står det present day. Och sen står det 20 miljarder år då från Big Bang. Så står det sun expanding to red giant end of life of earth. Och sen slutligen en liten sorglig historia där. Att universum blir kallt och ganska tomt. Och när alla planeter och galaxer har flyttat så långt ifrån varandra så blir det så uttunnat då. Det är ju lite oklart hur det blir på slutet. Jag tror fysiker och astronomer är lite fortfarande funderar lite på hur det kommer ta vägen. Det spelar inte så stor roll för oss här nu. Men vi kan titta lite på hållpunkter som jag gärna vill att du lägger på minnet. Då. Universums ålder fram till nu då. Present day. Det är då 13,7 miljarder år. Jorden föddes, hur man ska uttrycka sig, för 4,5 miljarder år sedan. Om vi backar från idag då. Kan jag lätt räkna ut om man tittar på den här planschen. Och första cellen, fantastiskt då när livet blir till då. Man tänker sig till cyanobakterieformationer som kallas då stromatoliter. Och jag har en sån på skolan. Jag hittar dem på Visingsö och det visar sig också att det finns i stränderna på den östra sidan av Vättern. Sådana ställen man kan plocka upp sådana stenar. Jag vet inte om man får det men jag råkade kanske hamna i fickan på något sätt. Och första syreproducerade cellen, de är gröna, spännande stenar. Första syreproducerade cellen för 3 miljarder år sedan. Första flercelliga organismen, det är ett stort steg då. För 1 miljard år sedan och när man då har flercelliga organismer då kan de småningom bilda organ, specialiserade organ och skal och grejer. Det kallar vi den kambriska explosionen för 500 miljoner år sedan och därifrån liksom expanderar livet i många olika former. Jordens historia som en liten australisk liten video det här då, så man kan sätta på den. Om man tänker sig att jordens historia är ett år, det här pågår då i ungefär en stund. Vi tittar på den får vi se. Tjohej. Och så ska YouTube öppnas här och expandera. Vi slapp reklam. Fantastiskt. 60 minuter igen på en timme. 60 minuter på en timme. Ja, jo, lite grejer här. miljarder år. Om idag är 31 december. Oh shit, jag hängde inte med riktigt. Läste du det där? Så om idag är 31 december. Så backar vi tillbaka. Så startade livet den 1 januari. Bygger om allting till ett år här då. Så då börjar vi från början, januari, och ska gå hela vägen till december. Och vi skulle ju vara 31 december nu då, sista ögonblicket på det här året. Och första livet uppstår någon gång i februari. Det dröjer ju ett bra tag innan vi får flercelliga organismer. 3 miljarder år. Thank you.
Och någon minut i 12. Sista sekunden föds vi. Hurra! Happy New Year! Ja, det ger väl något slags perspektiv i alla fall. Jag vet inte riktigt. Det var lite miljarder och miljoner där som kanske blev lite förvirrat. Vi kör vidare. Men ett slags, en slags känsla nog kanske. Livets stora evolutionen. Den här bilden har jag alltid tyckt var lite konstig. Men man kan se att jorden bildas för 4 miljarder år sedan. Om ni ser att det är miljoner här så att det blir 4500 miljoner år sedan. Och sen kan jag peka med det här. Så har vi Precambrium och så har vi Protozoicum, jag tror det, där liksom celler och allt det där. En första cellen och sen kommer Fanerozoicum och börjar med kambriska explosionen för 500 miljoner år sedan, Cambrium. Och sen kommer Ordovicium, Silur, Devon, Carbon, Perm, allting tillhör Palozoicum. Sen kommer Mesozoicum, Trias, Jura, Krita och så kommer allt det andra. Och det är ju vackert illustrerat här, hoppas att du tycker upp här. Här ja, precis. Den här planschen som man kan se ibland. Med Palozoicum och som startar med Cambrium och alla de här grejerna man kan se. När man i kalksten, de här grejerna, trilobiter och andra så här vattenlevande varelser med skal på, det är de som bildar allt det här kalket och de måste ju varit jättemånga, de måste lagras under lång tid då. De har fallit i botten tänker man sig och bildat de här kalklagarna som kan vara enorma klippor som vi kan se i Dover, Kalle, ja, Dover blir det väl. På engelska sidan av engelska kanalen då. Och man kan också se det i Danmark till exempel och vi kan se det i kalkbrott till exempel vid Glan. Även om vi inte ser så mycket detaljer i kalken är för att den verkar ha tryckts ihop och kanske upphettats och liksom blivit lite annorlunda än den här kalken. Man kan se rester av de här varelserna som man kan göra till exempel. En del kalk, men framförallt och en del marmor då, som är en typ av kalk också då kanske. Och sen har vi, ser ni människan längst bort till höger där och så har vi dinosaurierna som dyker upp här. Jura, krita någonting där. Okej, fantastiskt. Det är livets historia, evolutionen. Och så har vi människans historia och det här är en gammal bild jag har tagit och människans historia skrivs ju om lite hela tiden och ni kan se på Vetenskapens värld och andra tv-program att det kommer fram lite nya saker hela tiden. Men ungefär 10 miljoner år sedan har man kanske någon ursprunglig homonoid, så är man apor och det som kommer bli apor och det som kommer bli människor har en gemensam förfäder någonstans där. Men de grenar sig därifrån. Man tänker sig att detta utspelas i Afrika. Nu finns det tankar på att det kanske sker i Europa. För att Europa möjligen för många miljoner år sedan såg ut ungefär som Afrikas savann. Och så har vi hur utvecklas då lever den här människoformerna som jägare och samlare då. Och homo habilis betyder människan som är habil, som kan göra saker. Så kommer homo erectus, den upprättstående människan, och homo neandertalis, neandertalensis som man hittade i Tyskland i en dal med en flod
som heter just Neandertal. Det första skelettet då. Och homo och neandertalaren har ju, man tänker sig, levt tillsammans med homo sapiens då. Homo sapiens uppstår för ungefär 200-300 000 år sedan och lever samtidigt med neandertalaren. Och homo erectus lever också samtidigt under en period med homo sapiens och neandertalaren då liksom. På lite olika platser. Neandertalaren försvinner däremot ganska fort och alla andra, ja, homo erectus, alla människoarter dör ut när homo sapiens tar vid, så att säga. Och man spekulerar i om det beror på att människan har varit ganska tuff då. Så här tänker man sig att de har sett ut då. Och konkurrerat ut neandertalaren, kanske till och med dödat ut honom. Och Australopithecus som man hittat i Afrika, Homo habilis, Homo erectus, neandertalare, Homo sapiens, lite bilder på det här ungefär kan se ut då. 17 minuter, kära någon. Ja, där ser en lite pilar som ni ser varifrån kommer. Ja. Ja, och det här nya fyndet i Marocko är spännande. Klicka igen på länken. Och det intelligenta livets historia. Är vi ensam i universum tycker jag är jättespännande att fundera på. Då. Man använder sådana här paraboler, men man försöker fånga upp radiosignal från rymden och hitta bevis på att det kanske finnas liv i universum utanför liksom jorden. Då. Och vi sänder ut massor med radiosignaler och då kan det ju upptäcka oss liksom. Man kan tänka sig att det blir som en såpbubbla eller som man blåser upp liksom. Kan det blåsa såpbubblor. Och så blåser man upp den liksom. Och så är det med våra radiosignaler som kan ut från jorden liksom. Det expanderar som en bubbla ut från jorden. Och nu har den bubblan blivit ganska stor runt jorden. Ja, hur lång då? Hur stor då? Jag säger att vi började skicka ut radiosignaler för kanske 100 år sedan. Och då är den bubblan, har den en radie på 100 ljusår helt enkelt, som det här avståndet brukar använda i astronomin. Men hur stor chans är att det finns ett annat liv i vårt universum, i vår vintergatan, vår galax, har han begränsat sig till då, han som heter Drake, Frank Drake, 1961, så gjorde han en spännande ekvation, en slags testa chansen eller sannolikheten för att det finns liv där ute. Och då använder han använder han sig av uppskattningar då. Och då ska vi säga att högteknologiska civilisationer är egentligen det han är ute efter då. För det är sådana signaler som vi skulle kunna höra. Vi kan ju inte höra om folk lever på jägar-samlarnivå på någon annan planet i vår galax, Vintergatan. Det kan vi ju inte höra. Men vi kan höra om de skaffar radioapparater och tittar på tv liksom. Motsvarande som vi gör då. Men det tar ju lite tid. Det tar ju 100 år, 100 ljusår. Så det tar ju väldigt lång tid allt det här. Om man inte har någon annan sätt att färdas på eller förflytta information snabbare än ljuset. Vi vet väl ingenting om det där än. Så titta gärna på, nu ser jag att tiden går ifrån mig. Så titta gärna på ekvationen. Och så kan man se lite på filmen. Det finns en wow-signal också som var fake, men man trodde ett tag att man fått tagit emot Search for Extraterrestrial Life, CETI. Någonting sånt betyder det. Search for Extraterrestrial Intelligence, tror jag. Ja. Och nej, man inte, den här wow-signalen var bara fake tyvärr. Klicka på länken. Och
Och ska man se på Vår plats i universum med del 3 av 5, kunde se på SVT Play. Jag tror inte det går att se längre, men man kan kanske googla. Kul. Den kanske finns i någon dator nära dig också om man är jättenyfiken. Fråga mig. Och sammanfattningsvis, vi har tittat på kursens upplägg, vilken historia. Att det kan vara lite olika då. Och prata om lite kulturhistoria, genushistoria, jag vet inte om jag nämnde det, men och så universumhistoria, jordhistoria, livets historia, människans historia, intelligent livshistoria. Vad ska vi pyssla med på för historia där? Människans historia med fokus på historierna. Förändringsprocesser, händelser och personer utifrån olika tolkningar och perspektiv, säger Skolverket då. Ska pyssla med. Den ultimata svaret är ju liksom vi på, det är ju vi som är framför datorerna i klassrummet eller vad vi nu är då, där vi är här och nu. Det är vi som är konsekvensen av all tidigare historia som har hänt egentligen. Och då kan man undra sig hur det blev det så. Och det är det som jag hoppas historiekursen ska bli delsvar på. Vad gör vi här och vad kommer vi ifrån? Vart vi är på väg lite svårt att veta. På bilderna ser vi Stonehenge, kanske ni känner igen, högst upp. Den gröna, fina bilden med stora stenar på och lite människor till höger. Och gärna dit, jättespännande. Och så har vi ju målade bilder på sten som ni ser där, på skepp. Och det är ju, känner ni igen säkert, Himmelstalunds fältets hällristningar som kommer från bronsåldern och det är inte vikingatid. Det är, där har man runskrift och de är ju mycket, mycket yngre. De är ju på den här sidan av Kristi födelse liksom. 500-700-tal och framåt kan man ha runstenar och runinskrifter. Bronsåldern är för mycket, mycket länge sedan. 1000-1200 2000 före Kristus, någonstans där. Det är lite olika länder. Och så har vi då Egyptens pyramider längst ner. Tack och hej, det var första PowerPointen. PP00. Hej då.